Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska jag göra en haul-video. Och inte vilken haul-video som helst, utan detta är en endast second hand haul. Alltså jag har varit dels i second hand butiker men också via online. Jag kan varmt rekommendera ASOS Marketplace. Det finns så mycket snyggt vintage där. Så jag har köpt massa second hand. Så nu ska jag ta och visa er det. Och jag kan redan nu förvarna att eftersom att jag sitter vid ett fönster så är det det naturliga ljuset. Och då kan det skifta lite i ljus när solen går bakom molnen och så. Och sen också vill jag säga att glöm inte att prenumerera och klicka på tummen upp om ni tycker om mina videos. Nu sätter vi igång, vi börjar. Först har vi några toppar från en butik på ASOS Marketplace som heter Laura's Closet, tror jag. Och alltså jag har ju då varit ute efter mycket Y2K inspirerade kläder, alltså tidigt 2000-tal. Så att först ut har vi den här toppen som ser ut så här med körsbär på och den här rosa grejen här. Och den här stretchas ju. Så att den ser ju jätteliten ut nu, men ja, superfin. Nästa, alltså jag tror typ att detta egentligen är bikinitoppar, de här två som jag visar. Alltså först den och den här. Jag tror faktiskt det. Men här har vi nästa, alltså titta på den här. Hur härlig. Mönster, rosa här och rosa här. Alltså passar så bra till min rosa Prada. Hallå. Och sen så är det en liten sån här buckle här. Och det är faktiskt padding i de här, så jag tror faktiskt att det här är en bikinitopp. Men det går ju absolut att ha som en vanlig topp. Så snygg. Och sen den sista toppen därifrån är den här gröna. Ni ser. Alltså så fin. Med såna här paljetter typ. Och alla går ju liksom över så här då. Alltså. Och jag älskar grönt. Alltså jag blir besatt av grönt. Det är så himla himla fint. Så, det har de från den butiken. Och sen någonting som jag har så varit ute efter, det är Y2K jeans. Lite så här low-waisted och sådär. Och oj, vi har hittat snygga jeans alltså. Så vi kan börja med ett par jeans som jag hade på min senaste Instagram-bild. Och folk dog ju över de där jeansen, vilket jag 100% förstår, för att de är helt otroligt snygga. Och det är ju då, alltså dessa. Alltså lyssna nu. De här hittade jag i en second hand butik här i Karlskrona. Det här är Versace jeans. Och jag fick de här för 40 kronor. 40 kronor. Alltså det är helt otroligt. Alltså titta på de här. Jag älskar ju att de är lite så här harsh i tvätten liksom. Att det är kontraster och så. Och sen går de ju ut som ja, såna trendiga, pösiga. Vad säger man? Att de går ut lite. Sen ser de ut här bak. Versace. Ja, så snygga. Det är nog ett av mina bästa köp. Alltså 40 kronor. Hallå! Och dessa jeansen hittade jag också på en second hand butik här i Karlskrona. Och de är lite mörkare och även lite, alltså typ kallare i den blåa tonen. Och det är också så här samma typ av modell. Så här raka, lite pösiga. Skitnice. Och de här kostade 50 kronor. Och sen har vi ett till par jeans som jag också hittade här i Karlskrona. Och de här är ifrån Hugo Boss. Alltså helt otroligt. Och jag hittade dem för 49 kronor. Titta på de här. Och de här är ju mörkare blå. Hugo Boss. Där. Och där. Så snygga. Så ut såhär. Hur nice. Och sen till de sista par jeansen som jag hittade här i Karlskrona. Det är de här. Och de här är ju low-waisted. De är så snygga. Jag orkar liksom inte. Nu ska vi se om jag får knäppt det. De ser ut så här. Alltså de här fickorna här fram. Helt otroliga. Alltså wow. De här kostade 40 kronor. Så ser de ut här bak. Nej men alltså jag orkar inte. Och de här är ju då ljusare
blå. Nej, alltså, tack för mig, säger jag bara. Tack, tack för mig. Sen så köpte jag också ett par jeans på ASOS Marketplace. Och det är ju risky att köpa jeans på nätet och sådär. Och de här, ska jag väl säga, de borde egentligen passa, men de gör faktiskt inte det. Eller alltså, det går att knäppa dem, men det är tight. Så att jag håller på att försöka tänja ut dem. För man kan typ duscha med jeans och så tänjer de sig. Och det är de här. Jättesnygga, alltså jag vill så gärna att de ska passa. Eller att det inte är att man knappt kan andas i dem. Men detta är ju 100% cotton, så att de tänjer ju sig när man bär dem. Ja. Så det var dem. Nu har jag ingen koll på vilken butik det är på ASOS Marketplace. Men näst ut har vi en kjol, jeanskjol. Jag ville ha liksom också kjolar i det här temat. Och det är, alltså, hallå. Hallå. Alltså jag har inga ord. Jag har inga ord. Alltså, den är så snygg. Alltså titta, och så den här typiskt tidigt 2000-tal. Åh, så snygg. Så snygg. Fattar vad sjukt. Sen har jag shoppat lite tröjor också. Den här tröjan hade jag på den Instagram-bilden. Och det är den här. Det är en kroppad såhär sweater. Ser ut så här, marinblå. Så snygg. Lite text här. Wow. Och så är det ljusblått också. Vi har denna som är från 80-talet. Mycket färg. Älskar vi. Alltså titta på den här. Kolla vad fin. Lila och rosa. Och sen ser det grön text här. Krage. Nej men alltså. Så fin. Jag älskar 80-talet, alltså det här är sån Lisa tröja liksom. Så mycket färg och olika färger. Nej, älskar det. Mycket stickat här nu. Nu har jag 3 stycken stickade tröjor. Alltså allt det här nu som jag visar är som sagt från ASOS Marketplace. Vi har den här. Ljusgula. Åh, så härligt. Så har den lite så här turtleneck. Och sen så är det här på katter. Alltså, how cute. Det är Alfons och Gasper. Nej men alltså titta på den här. Hur härlig. Hur härlig. Sen har vi den här. Jag tror att den här är från 80-talet tror jag. Kolla vad härlig. Alltså det är drinkar på. Och den är lila och vit och randig. Alltså. Nej men jag älskar. Så fin. Åh. Oh. Sjukt vad man kan hitta fina kläder. Och den sista, vad heter det, stickade tröjan. Det är this one. Den är ljusblå. Den har en turtleneck. Och sen så är det det här mussepink. Och den är faktiskt från Disneyland Paris. Undrar ifall det kan stå vilket år det här är från. Nej, det står faktiskt inte. Men alltså, så fin! Alltså tänk den här till ett par typ mörkblåa, ja men typ de Hugo Boss jeansen som är mörkblå så att det passar här. Eller matchar där. Alltså, Och sen det sista jag har att visa. Den här hittade jag också här i Karlskrona. Och det är från Ralph Lauren. Och det är den här stora ljusrosa, ja men det är typ samma färg som min blus, ljusrosa pikén. Detta är ju en här piké i storlek M. Så att jag tänkte ju att det här kan man ju ha förutom som en klänning. Alltså, hur härligt. Den här, bara slänga på så här då. Typ när man ska ut med båten, bara slänga på. Sen när man ska till stranden, ni fattar grejen. Och den här hittade jag för 29 kronor. 29 kronor för det här. Och så är det ett blått. Nu ska vi se. Vart försvann det? Men vart försvann det? Där. Ett blått märke. Alltså för att det var sjukt vad fina grejer man kan hitta second hand. Och jag blir så förvånad över hur bra skick de är också. Jag menar alltså 80-talet och 90-talet. Och så, alltså det
It's a long time ago. Jag menar tidigt 2000-tal, i 20 år sedan. Alltså det är så sinnessjukt vad tiden går. Men jag tycker verkligen att det är så roligt att alltså kombinera med att köpa nytt och handla second hand. För att alltså, man kan verkligen hitta så nice grejer. Och typ när man går till second hand butiker, då är det typ så att ena gången så hittar man typ ingenting, och sen nästa gång så hittar man hur mycket som helst. Liksom sist nu häromdagen när jag var och handlade med en kompis, alltså det var ju då jag hittade de här jeansen. Och sen så mitt tips när man handlar second hand i butiker, då är det typ viktigt att kolla igenom allt. Det är verkligen, kolla igenom allt. Och alltså jag menar, är det typ så här vissa färger man dras till, kolla igenom alla de färgerna då. För det är då man hittar bra grejer, än när man bara går och så här, kolla lite där, så. Men ja, det var det jag har handlat nu second hand. Tycker ni om dessa videos så ta supergärna och gilla den här videon, för då gör jag jättegärna fler såna här videos när jag visar vad jag har handlat second hand. Så tack för att ni kollade, ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!